Rakitic. Oh, det är Kamara! Oh, det är fel. Alhaji Kamara och målen rasar in på nya parken. Så här ser det ut när i täcket. Kommer ännu mer nu. För Norrköping som har många spelare kvar i straffområdet. Oh! Kamara, och där är 1-0 till Norrköping. IFK Norrköpings Alhaji Kamara som ersätter Emir Kujovic i den här matchen. Gör ju den 12:e minuten. 1-0 till Norrköping som ledde serien i förmatt. Det är ögonblicket av Anton Lans. Traustason igen. Med ny boll för Norrköping mål. Norrköping reducerar. Alhaji Kamara gör 3-2. Alhaji Kamara gör 3-2 på den där inlägget från vänstersidan. Och då ska ni veta att de norr... Här kommer Alhaji Kamara i mål! Sen utlånad till Frej och till Värnamo. Och den hade sen en köpoption på honom som han inte utnyttjade. Nu blir det istället Norrköping för Kamara. Och kolla vem som gör 1-0 i matchen. Kujovic. Kristoffer Telo. Kamara dyker och sätter den. Har ni sett vilken klassavslutning? Här ute Meneses. Som missar Åsbrink. Traustason igen. Lyfter in mot Kamara. Och här kommer 1-0 för Norrköping. Alla. Här då kommer Kamara. 2-4. Ja, då kommer djupet boll bara för det. Ja, det gjorde det. Och det gick ju bra. Det är Kristoffer Nyman. Traustason. Hade Kamara, bra gjort av Kamara som skjuter i mål. Alltså det är ju oerhört väl. Det är halva hela Gihad Hussein. För mساحه يسبق جهاد بيروح جهاد مع الكره خطيره للتعاون خطيره في منطقه الجزاء جهاد لكامارا والاول للتعاون الحج كامارا كان هو وريت Nyman. Telo utmanar på ett bra sätt. Oj. Och då gör Kamara mål. Och då pratar vi Norrköpings bästa målskytt. Och det är väldigt vackert. Men Norrköping kvitterar. Det är tur där att den touchar mot Sasas Janic och till en ny hörna. Här kommer hörnan. Janic upp. Kommer inte åt bollen där. Hade Kamara. Nickar in 1-0 för Norrköping. Snyggt mål, fjärde målet för Alhaji. Gustav Svensson första halvlek. Men han är på benen, Kamara. Åh, så pass bra på benen! Direkt från att ha legat ner så går han in och bara dundrar in 2-2 målet. Han låg ner länge och krigade sig upp och han... Bra iväg i mål mot Kamara som inte är offside. Alhaji Kamara, helt fri med Gustafsson. Och så händer det grejer, det tar vi alldeles strax. Först fokusera. Ja, titta! Vilket spel! Kamara får chansen! Det talar sig ju i samband med målet. Det blir här nu då. Första målet, sitt första mål. Samlar upp en och annan boll och lämnar den direkt till Rebak som ska stå fast. Kommer Sakolo, han har ett övertag på Olsson, förbi igen. Sakolo, inåt och där har vi 2-1. Där har vi Kamara, där har vi ledning för Värnamo. Ja, det är ett oerhört läckert. 25 yards out, middle of the park.
laid off and played over the top. Flag is down. Kamara, and he's got the equalizer. It is Alhaji Kamara in the 34th minute, chesting it down and beating. Kamara gets a toe to it. It's Kamara scored for the Richmond Kickers from very close range. You're confused there for a minute, but I think because of the scrum of the box.